Stämmer det verkligen att Coca-Cola smakar godare i ett Coca-Cola-glas? Det ska vi ta reda på nu. Som ni kan se så är det Coca-Cola i ett... Vet inte om ni kan se då. Ja, lite smått och gott där jag då. Coca-Cola-glas. Vanlig Coca-Cola. Jag kan även tillägga att jag känner nästan ingen skillnad på Pepsi och Coca-Cola. Jag tycker det är precis nästan likadant, det är bara namnet som går så. Ni som håller på här hemma, jag tycker Coca-Cola är godare än Pepsi, vad fan. Så, ni vet inte vad ni snackar om. Men, som sagt, återgå till ämnet. Jag tycker det smakar precis likadant oavsett om det är i ett Coca-Cola-glas eller någonting. Så, ja, vi tar en hutt till. Jag var ingen råg i det där, eller? Men Coca-Cola som Coca-Cola var van. Men som sagt, jag tycker det smakar precis likadant oavsett om man dricker det i flaskan eller om man dricker det i glaset. Så, drick ur flaskan om ni vill spara disk. Over and out. Punkt slut. Ciao.